En samling muslimska diktaturländer vill införa hädelselagar, förbjuda förolämpning av islam på internationell nivå och på andra sätt inskränka tryck- och yttrandefriheten. Begreppet islamofobi används flitigt och det är med syfte att tysta en öppen och en fri debatt. Hur har vi hamnat i detta läge och varför kryper så många politiker för islam och dess försök att inskränka våra fria och demokratiska rättigheter? Det är veckans fråga och ämne som jag vill att ni ska diskutera och kommentera. Glöm ej att trycka på tumme upp och dela. Stöd Sverigebilden genom att beställa denna t-shirt för 200 kronor inklusive frakt. Finns i storlekarna medium till XXL. Maila din beställning till sverigebilden@protonmail.com.